kör lika många som alla andra. Man får inte den enda som står upp till 5 meter. Det är ju vet det. Ja. Jag får bara ligga och trycka på Mattias, jag tänkte på det. När vi kör mot lag som inte är så aggressiva på snaken. Ja. Linea innan taxin. Tänk på det. Ja. Så att du får hand där istället. Innan... Alltså så att du... Men kan du ens linea? Ja, det är svårt alltså. Ja, det är där då. Jag linear ju emellan de två redan. Jag menar om du kan linea där kanske. Med mig. Jaha, okej. Eller? Ja, det kan jag nog göra. För det är precis innan taxin. Ja, jag ska testa. Jävligt bra jobbat. För då kan du nästan börja direkt bara skjuta in där. Så. Ja. Ja, jag är alltid lite orolig på pengarna bara. Men gör inte det. Gör inte det. Är ni klara? Ja. Martin! Starta! På vänster. Höger bak! Höger bak! 200! Snäck! Snäck! Första snäck! Första snäck lägger på mig! Höger bak! Håller vi liv alla! Håller vi liv! Mittback! Högerback går! Högerback går! Första snäck! Första snäck! Sorry Tim! Var har du han? Han är första snäck! Första snäck! Ska han? Du, prova att gå 300 när jag skjuter in här. Vem var det? Jag vet inte, var har du han? Mittback eller? Ja, gå! Taxi, gå! Spring fram och kolla. Är det game? Okej. Bra jobbat Per, bra!